Och sen någon halv minut efteråt så springer Skandiamannen in i gränden. Han skulle betala om signalementet som han eventuellt hade fått ut av Lisbeth, det vet jag inte. Och du såg Skandiamannen göra detta alltså? Ja visst, det såg jag. Hade du sett honom tidigare där, eller var det bara en man som bara dök upp och sprang iväg, eller hade du iakttagit honom någon minut, eller hur tycker du det? Det var så virrigt där, alltså. Den bilden som jag bäst har tagit på mig, det är att han springer in i gränden. Att jag har väl sagt igen att jag sett honom komma gående, men jag är inte så säker på det. Utan det jag är inte säker på, det är att han springer in i gränden efter att polisen har sprungit in, va?